För er som i verkligheten har sett mina videos, mina vänner i 16 och 4 och fotboll, så kanske ni också vet att dessa videos laddade jag upp den 8 juni 2020. Men i mina idéer så är det inte bara så. Jag gjorde de videorna med min dåvarande iPhone 5 och efter skolan så skulle jag spela in den 16:e musikvideon med Hugo GB som inte var med i de tidigare videorna som jag hade släppt den dagen. Låten av Dimrin 47 som vi skulle spela in då var den första låten som släpptes 2007 av honom, Cloud Control. Och den låg på min topp 6-lista av alla Dimrin 47 släppta låtar. Så vid det laget bestämde jag mig för att hela gänget skulle vara med i den videon. Fastän jag bara skulle slå Hugo GB:s knytnäve i slutet av den videon. Så efter skolan gick jag hem och lämnade av mig några grejer och tog med min mobil och gick tillbaka till det stället där jag spelade fotboll med Jona, Emilia och dem. Där skulle jag vänta på GB och när han kom så satte vi igång.
Men nu, över till fyra frågor som kommer ställas efter detta. Var fick ni tag i bollen? Fanns det verkligen en månkontroll under marken? Blev ni inte smutsiga när ni låg på marken? Och vad gjorde ni med bollen efter inspelningen? Så här kommer svaren. 1. Den låg på fotbollsplanen bara. Det brukar ligga bollar ensamma på massor av fotbollsplan runt om i världen, så varför inte? 2. Nej, inte alls. Och heller fanns det inga moln som moss på himlen heller. Allt var bara skapat i mitt datorprogram. Och vid det laget behövde vi inte lägga någonting på ytan som visade upp molnen på himlen heller. Så det var därför Isak inte såg någon molnkontroll någonstans i videon. Och att jag uppskattade att den var under marken. Men även där fanns ingenting. 3. Jo, vi blev dock lite smutsiga av gräsmattan. Men när vi reste oss upp i slutet av videon så borstade vi bara av oss. Vi fick dock inte däckgrus innanför tröjorna eller byxorna, men dock i skorna, så vi behövde tömma dem. Och 4. Jag lämnade den bara på fotbollsplanen igen, men Hugo trodde först att jag hade tagit med den hemifrån i början. Så när vi skulle hem så sa han: "Men Oscar, ska inte du ha med dig bollen?" Jag svarade då: "Nej, det behövs inte. Den låg faktiskt på fotbollsplanen. Den är tydligen inte min." "Okej, men vi syns ändå", sa Hugo och gick hem. "Ja, detsamma", svarade jag och gick hem. Jag kom dock med Albin, Hugo K och radioapan på vägen hem. Och när jag var hemma så laddade jag upp videon.